På hkr.se/uppsatsmall hittar du högskolans mall för examensarbete. Du kan ladda hem den på svenska eller på engelska. Och du hittar också en länk här om hur du kan ladda hem och installera Word gratis om du är student på högskolan. Allra enklaste sättet att hantera mallen på det är att du använder den redan från början när du börjar skriva. Och i så fall så rullar du fram till sidan 5 där platsen för text börjar. Här hittar du en exempeltext och den texten innehåller också en hel del tips som är viktiga att ta del av. Ett av de allra viktigaste tipsen det är att alla dina huvudrubriker ska vara formaterade som rubrik 1. Och att dina underrubriker ska vara formaterade som rubrik 2 och så vidare. Det här är viktigt för det hänger samman med den automatiska innehållsförteckningen som är kopplad till de här rubrikformaten. När du har läst igenom den här informationstexten så kan du radera den och sen är det bara att börja skriva. Om du redan har skrivit din text i ett annat dokument så går det oftast bra att kopiera och klistra in den texten i mallen. Och det spelar egentligen ingen större roll hur det du har skrivit ser ut. Det som är viktigt är att du har använt rätt format för mallen här. Det vill säga, dina huvudrubriker ska vara inställda som rubrik 1. Dina underrubriker ska vara inställda som rubrik 2. Och om du har underrubriker så ska de vara rubrik 3. Och sen ska övrig text vara inställd som normal. Så börja med att titta igenom det du har skrivit och kontrollera så att du har satt rätt format för allting. Sen kan du markera alltihop, kopiera det och gå tillbaka till mallen. Och här tycker jag det enklaste sättet att få det att funka är att inte börja med att radera exempeltexten. Utan bara börja med att göra någon tom rad och se till att den står som normal. Och då ska det funka att bara klistra in med vanliga klistra in. Och när du har gjort det, då kan du radera exempeltexten. Kontrollera så att det har blivit rätt med marginalerna när du klistrar in och kontrollera så att sidnumret finns med. Och sen kan du gå upp till innehållsförteckningen, högerklicka på den och välja uppdatera fält. Och om du då hade rätt format i det du klistrar in så kommer innehållsförteckningen att ersättas med dina rubriker från arbetet. Skulle någonting bli fel här så får du gå in i arbetet och kontrollera så att du verkligen har rubrik 1 för dina huvudrubriker och så vidare. Lycka till!